Varmt välkomna tillbaka till Ingen kommer undan. Det här är del 5 och här har vi dagens gäst. Hej! Vilken ära att ha dig här! Vad kul att vara här ju! Du var nej! Jag var jättenervös! Och ni vet ju reglerna, du vet reglerna. Mm. Så ska vi bara riva upp låset och köra. Yep. Let's go! Okej, men jag tänker att du kan börja med att berätta vem du är, alltså vad du jobbar med liksom. Jag heter Johanna. Mm. Jag jobbar med sociala medier. Ja, yep. Och det är YouTube och yeah. TikTok. Yeah. Instagram. Yeah. Kör du Snapchat också? Mm, nej, jag gjorde innan men sen är det för mycket. Mm. Jo, tack. Okej, okay, så då är vi typ lite samma. Ja. Alltså det sjuka är att jag träffade dig för första gången för, fan vad det? Vi snackade om det på taxin hit. Bara, men det var ju på Jossans fest. Ja, så det var många år sedan. Mm. Men vi började typ samtidigt med YouTube också, tror jag. Så vi har liksom gått hand i hand. Ja. Vi kan ju börja med, du har ju fått väldigt, väldigt mycket frågor faktiskt. Mm. Du har ju gått igenom en del. Nu blir jag nervös här. Ja, nej, du har ju gått igenom en del, klarat av en jävla massa. Och har varit väldigt öppen med liksom, din psykiska ohälsa och sådär. Ja. Men vad har gjort att du har varit öppen med det? För att alla är ju inte det. Vissa säger ingenting. Det är väl för att hjälpa andra typ. För jag vet när jag först gick upp med typ så något litet. Det var alltid så här folk som, oh my God, jag känner igen mig. Och sen så, det är så här, väldigt många av mina följare är ju då, vi är väl lite likadana. Och då får jag alltid säga, jag är inte ensam typ. Ja. Ja, och att det är det enda jag har i mitt liv typ. Eller så här, jag är typ ingen annan. Men, jo det är det verkligen. Jag vet inte, det är så här, ingen bryr sig om jag typ gör något annat. Ja. Men sluta, det där stämmer ju absolut inte. Jo. Nej men det är verkligen för att hjälpa andra. Ja, och det gör du. Det tror jag absolut du gör. Det jag är rädd för dock är att jag triggar andra. Ja, men nej. Alltså man kommer alltid trigga med allt. Ja, man kan aldrig göra alla nöjda. Nej. Alltså det kommer aldrig gå. Nej. Men när började allt med, alltså är det någon liksom, alltså har du en ålder på när du vet att saker började dala ner? När det gick åt helvete? Ja. Ja, det var när jag var 12 kanske. Oj. Och gick i skolan typ och det gick skit och sen så blev det bara värre och värre och värre typ. Men var det något speciellt som hände? Eller var det alltså, bara så här? Skolan var bara jättejobbig. Jag var där, jag ville inte gå dit. Sen blev jag deprimerad. Mm. Och sen så, ja, jag vet inte. Jag bara är som jag är. Det är något fel i mitt huvud, tror jag. Men alltså, det, alltså, det är det. Så att det började när du var 12. Mm. Och du har ju haft missbruk. Mm. Genom alkohol och droger, va, om jag inte har helt fel. Och när började det? Alkohol var när jag var 14. Mm. Jag upptäckte det. Gud vad glad jag blev. Första gången jag bara, oh my God, kan man må så här då? Mm. Och så bara drack jag då en halv liter sprit varje dag. Liksom i det halvår. Sen så hamnade jag på SIS. Liksom. Men var det i hemlighet? Alltså att ingen visste? Ja. Mm. Folk undrar bara, hur kunde din mamma inte märka? Mm. Men jag var proffs faktiskt. Mm. Jag imponerade mig som 14-åring. Men du hade väl också alltså du bodde själv på tomten i sånt här, vad heter det, attefallshus. Så då är det inte lika lätt heller. Nej, och att hålla koll. Nej, exakt. Och det är som vi vill säga, smart grej. För att mamma knackar och så kommer in och öppnade med nyckel. Vi brukar ju då lämna liksom olåst så att det skulle ta tid för henne att typ öppna för att sen låsa om för att det redan var öppet så att vi skulle typ så hinna gömma undan allt. Ja, okej. Okay. Så ni var smarta? Ja, vi var fan. Och sen droger, när kom det in? Det var väl när jag var 15 första gången. Oj. Mm. Ja. Vad var det som du tog? Alltså var det liksom allt eller var det så här? Kan man säga sånt på YouTube? Ja, alltså för mig är det lugnt. Det var väl typ benzo, tramadol, amfetamin, kokain och gräs. Oj, jävlar. Ja. Vilket var värst? Alltså vilken som var min favorit? Nej. Alltså det var just amfetamin som var det som jag tog konstant varje dag typ. Och när märkte din familj att det pågick något? Det var väl när jag inte orkade längre så sa jag till mamma. Mm. Ja. Okej. Ja. Och vad hände därefter? Ja, det var ju SIS då igen va? Mm. Och för er som inte vet, vad är SIS? Ja, det är ungdomsfängelse typ. Mm. Det är sjukt. Ändå så här kriminella med typ så här missbrukare. Ja, som sitter i, alltså tillsammans då. Men inte det typ lagen, eller är det? Jo, ja, lagen om. Ja, exakt. LVU. Exakt. Tvångsvård då. Ja. Men då är det att du typ. Mamma förlorar vårdnaden. Exakt. Och socialen tar över i. Precis, precis. Och hur länge satt du på SIS?
Den gången var det 3 månader. Ah, just det var ju sista gången. Ja, 3 månader. Jag glömmer bort alla gånger. Mm, ja, men jag förstår det. Jag fattar det. Men jag fick också någon fråga om du har rymt någon gång. Mm. Ja, jag rymde från mitt behandlingshem. Och det var, alltså det var kaos där. Eller inte kaos, men alltså personalen, det var extremt dåligt. Mm, okej. Okay. Så jag rymde första gången, så promenerade vi på en landsvägen då i 5 timmar för att komma in till stan. Va? Mm. Men varför var det dåligt? Alltså, vad gjorde de fel? Alltså, bestraffning. Det var så här, hade du typ självskalat? Nej, men då... Alltså, vi satt, man, så här, då skulle personalen ignorera dig. Så satt man vid matbordet. Och man hade så här handlingsplan då för att man hade gjort någonting. Personalen så här, med alla andra ungdomar. Har ni haft det bra? Men som man själv satt där och så här vid bordet typ. Och så fick man inte så här, man fick inte ha telefonen. Man fick inte följa med och handla. Man fick inte hänga med på aktiviteter. Ja, man fick inte ringa till mamma på typ 2 timmar just när, ja, jag vet fan, det var kaos. Alltså jag känner att det är lite fel sätt att, ja, men också, hantera det var så här, schema, borsta tänderna, så måste man visa. Glömde du borsta tänderna 1 minut sent? Nej, men då får du inte så här ringa till mamma, de tar inte. Va? Ja, men alltså det var brutalt. Det är jättekonstigt. Ja, så då stack vi. Sen så åkte vi tillbaka nästa dag. Och så planerade vi sen en ännu bättre rymning där... Till och med mamma hjälpte till för att hon, alltså det var så kaos där, så hon bara, du måste komma därifrån. Mm. Liksom. Ja. Men också maktlös hon måste känna sig. Alltså ja, så här, hon hade ju inte vårdnaden om det längre. Hon får inte ens komma och hälsa på mig liksom, för att jag har självskadat. Det är helt jävla sjukt. Alltså det var sjukt faktiskt. Så. Men hur kom ni ut ur det? Vi rymde, eller hur vi kom ut LVU. Ja, båda och. Rymde bara, gick ut genom dörren, för det var inte låst. Så. Det var smidigt liksom. What the fuck? Ja, och LVU, det släpptes när... socialen då. Jag sa, mamma, hon är en dålig mamma. Och att jag höll på med YouTube, tjänar funka pengar. Va? Bara, ursäkta? Ungdomar sitter där och har inget jobb och jag tjänar för mycket pengar tydligen för att vara 14 eller nu jag nu var. Oj, det är sjukt. Mm. Och så här, efter 1 år då så förstod ju socialen att mamma var bra, då fick jag flytta hem. Och sen fick jag då LVU igen. Men det var bara några månader för att komma bort från missbruket. Typ. Och sen fick jag komma hem och så här, vård i hemmet istället. Så. Men är du clean idag? Ja! Eller droger i alla fall. Mm. Typ 2 år. Det är nice. Mm. Det är nice. Bra jobbat! Tack så mycket! Men med alkoholen, är det typ att du kan kontrollera liksom hur du dricker nu? Alltså det går ju perioder. För jag har såna här jättebra perioder, då är jag så här, dricker inget. Sen när jag har dåliga perioder, då dricker jag ju... Ja. Det är så här, ja, men jag inser också att man blir mer impulsiv när man är dåligt. Mm. Så det är typ farligt för mig att dricka när jag är dåligt, för att då... vet jag inte vad jag gör för någonting typ. Jag fattar. Men hur ser du på framtiden? Fint väder idag. Nej, alltså jag vet inte. Jag tar väl typ en dag i taget. Jag vet inte riktigt. Ja. Jag vet inte. Men om du jämför då. Alltså nu är du 20. Mm. Och det började när du var 12. Så det är 8 år sedan. Mm. Om du jämför liksom typ när du var 14 och nu. Mm. Är det bättre? Alltså jag mår typ sämre. Det är så här. Det får jag insett att okej, jag bara är som jag är typ. Mm, mm. Så, men förlåt, jag dricker. Men jag blir nej, men det är lugnt. Dricka mycket du vill. Men det är så sjukt. Alltså, man vill ju egentligen bara spola fram typ så här 40 år och visa dig så här att allt kommer bli bra. Ja. Men din relation med mamma och syskon, har den förstärkts? Liksom, att den har blivit bättre? Ja, alltså den har typ alltid varit bra egentligen. Jag är mer öppen, jag vågar berätta allt för mamma typ. Eller ja, ofta. Att hon blir inte arg eller något. I början blev hon typ så arg och så. Mm. Nu hon fattar ju och hjälper mig liksom. Så. Fint. Ja, det är ganska vackert ju. Eftersom att du har varit öppen med vad du har gått igenom och liksom berättat allt om missbruken och dina självskadebeteenden och sådär. Har du fått några negativa reaktioner på det? Att folk blir så här, typ att du triggar och sånt? Ja, verkligen. Och typ så här, det är bara för uppmärksamhet. Eller typ så här, skärp dig. Och när jag var så här, sist bara, våra skattepengar går till det här. Skärp dig typ. Men sånt. Gud! Jag bara, jag har inte valt att vara här. Jag är inte här frivillig liksom. Och hur påverkar det dig när folk säger sånt? Alltså... Jag blir typ så arg för att de fattar inte. Ja, men de fattar inte. Nej, precis. Du hette ju Fideli innan. Du blev döpt liksom. Så. Och sen bytte du till Johanna, va? Mm. Och sen, nu om jag inte är helt utan cykla så har du bytt tillbaka till Fideli. Ja, ja.
varför bytte du namn? Alltså första gången och nu tillbaka till det förra liksom. Jag bodde i Jönköping. Mm. Och jag var typ såhär jätteblyg. Mm. Jag var jätteblyg. Och sen så flyttade jag till Stockholm och då såhär, jag ville bli typ såhär, en ny person. Såhär, ah, men jag ska vara cool så att jag passar in. Typ. Ja. Johanna, ny person. Så då bytte jag. Och sen var det då samma sak nu när jag bytte tillbaka till Fili. Att jag gillar inte Johanna längre. Jag bytte till Fili. Kanske jag blir en såhär, ny person och mår skitbra. Oh. Ja, jag fattar. Vad tycker du folk ska säga? Alltså, för du heter Johanna. Ju fortfarande Johanna på sociala medier. Ja. Alltså Johanna, för det blir såhär typ weird. Det blir lite såhär. Och folk har skrivit såhär, åh fina Fideli, typ. Jag bara, det är inte så att jag blir arg, utan jag är såhär, fint att de har koll typ. Mm. Och såhär. Mm. Men Johanna. Ja. Alltså, typ fortfarande såhär, folk ringer mig, typ såhär, bilförsäkring. Jag bara, hej det är Johanna. De bara, står Fideli här. Jag bara, ja just det, det är jag. Ja, men du heter, alltså du har inte bytt, eller har du bytt hos Skatteverket? Mm. Aha. Så nu står såhär, 1177 såhär. Fideli, så det står Fideli överallt. Okej, jag fattar, jag fattar. Men du vill att folk ska kalla dig Johanna? Ja. Mm. Eller i alla fall så här, min syrra kallar mig fortfarande Fideli för att de är vana. Får man ha sex på SIS? Mm-mm. Inte? Nej, man får inte ens vara på varandras rum. Va? Mm. Varför då? För att man kan dels kanske hitta på något dumt och ha sex. Ja, mm. Men gud att man inte, okej, eller det kanske inte är så konstigt, jag vet. Alltså när du bodde på SIS, som du säger, det är liksom både folk som typ har missbruk och liksom kriminella, unga kriminella. Hur var den, alltså den blandningen liksom? Alltså bodde du med kriminella? Ja, sen vet jag inte vad de hade gjort. Bla, bla, bla. Men det var så här, jag stal en bil. Jag var ju först alltså, rädd när jag kom till SIS. Jag var så här, jag är bara en liten här som har tagit lite droger. Så. Ja. Men ja, alltså det var inte så att man tänkte på det egentligen. Det går ju bra. Okej. Ja, bra. Ja. Hur vågar Johanna sticka ut så mycket på ett bra sätt? Hur hittar hon modet till det? För det gör du sticker verkligen ut. Alltså, du är liksom fullgraddad och har lite lila rosa hår, speciell stil, sminket. Ja, alltså från början så vågade jag typ inte. Jag vet typ så här, första gången jag ville ha en choker på mig gick till skolan. Jag bara, oh my god, fat boy here. Mm. Men nu sa jag älskar typ att vara annorlunda. För att då ser folk på utsidan att okej, men hon är ju störd. Ja, men, man behöver inte, alltså, man behöver inte förklara liksom. Folk, jag får också så här, frågor typ, hur kan du ha socialfobi när du ser ut sådär? Jag bara, va? Ja, men alltså jag vet inte, jag bara gillar att ha typ min egen stil. Det är så här, ja. Det är nej. Nej, jag vet inte hur jag vågar. Alltså, i början var jag ju rädd. Alltså, sagt, sen så bara mer och mer. Och sen så sket jag i. Men det kanske är också, alltså, du har alltid haft liksom, att du har varit utåtstickande. Mm. Heter det så? Mm. Utstickande. Mm. Vad fan är det heter? Med liksom din klädstil. Du har inte så här den Stockholmsstilen liksom. Mm. Och då kanske det är att så här, din fall är bara naturligt. Alltså det är ingenting du ändrade förra året liksom. Nej. Visa din sökhistorik på Instagram. Och då vilka jag Google-konton och så? Ja, alltså vilka du har sökt på. Kan man se det på något så här speciellt? Eller är det när man går in på... Nej, det är bara när du går in på Instagram, sök. Och så kommer det komma upp dem som du har sökt på. Oh my God. Måste jag välja nu om jag ska... Eller får jag kolla först? Du får kolla först. Va? Det står bara två. Ja, men då, man kan liksom kryssa. Så att då har du säkert gjort det förut. Men vem fan är det här? Inte fan vet jag. What? Men alltså det måste vara något weird. I alla fall, okej. Den andra av de här två då är Bianca Del Bravo. Min före detta bästa vän. Oj. Men vi är inte osams eller något. Jaha. Okay. Hon var med i en film och tyckte det var coolt. Jag ville gå in och kolla på hennes Instagram. Hon hade för bilder så här. Ja. Mm. Men den, det var två. Ja, men alltså den andra var alltså jag... Flutra Kela. Alltså, jag va? Ja, det där är nog inte ens ett svenskt konto, va? Nej! Ja, men den var ju lätt att vara på, då. Ja, men får jag godkänt för den? Ja, mycket godkänt. Bianca är speciell. Vad är din body count? Två. Dos? Mm. Bra, du är den andra som svarar på den här frågan. Alltså? Ja. Alla är ju så här, nej, jag kommer inte svara. Men det var ju lätt. Ja. Då har ni det. Ja. Har du sagt det förut på din YouTube? Ja, jag tror det. Ja, okej. Mm, då var det inget nytt. Nej. Hur mycket har du på kontot, ditt privata konto just nu? Sparkonto eller bara det på kortet? Båda. Jag hatar att gå in och kolla sådär. Det känns precis lön och sen plötsligt bara, men du har 3 kronor. Vart tog de pengarna vägen? Personkonto 12 000. Mm. Belopp på alla konton 142 000. Åh jävlar, det är fan en bra... Men alltså det är alltså fortfarande pengar jag...
Jag tänkte, var kom alla de ifrån? Om det var när jag gjorde jättemycket YouTube och så fick jag lönen direkt till mitt konto. Typ. Mm. Och så bodde jag fortfarande hemma hos mamma. Så att inga av pengarna gick åt. Mm. Utan de bara sparades på. Typ. Så. Ja, vad du svarar på grejer. Ja. Ja. Hur mycket tjänar du i månaden? Det är olika. Ja, men det är det. Men i snitt då? Fast det beror på ena, jag är inte aktiv då. Så här, 3 månader oaktiv. Och då, om jag inte är aktiv, man får ju fortfarande på gamla 8-9 tusen. Och är jag aktiv så är det typ 40 tusen. Åh jävlar. Men det är ju innan skatt. Så precis. Då blir det 20-30. Ja. Ja, men vad har du, okej, vad har du tjänat som mest på en månad? Alltså typ 58 tusen. Mm. Och då är det bara YouTube-videos? Ja. Det är ju fan stört. Det är ganska, ibland jag hatar mitt liv och tänker jag har inget jobb. Så tänker jag, men gud vad tacksam jag ska vara egentligen. Att jag kan göra det jag gör. Ja, ja. Men du, har du gymnasieexamen? Nej. Det var ingenting du ville liksom plugga upp? Du bara, nej. Jag gick inte ens klar grundskolan liksom. Okej. Ja, men du behöver ingen utbildning till det här. Nej, men bara. Sen bara, hur länge håller det liksom? Ja, jag vet. Vad ska man göra sen? Mm. Har du någon backup ifall du är? Nej. Men jag tar problemet när det kommer. Det jag visst, jag har ju naglar. Jag kan nagla på folk, men jag vill inte träffa folk. Men gör du fortfarande naglar? För du hade väl en studie förut? Ja, vi har det i lokalen nu. Okej. Okay. Jag har gett ett naglar på min syrra och kompisar. Eller ja, en kompis har jag då så att på henne då. Mm. Men ingen liksom, inte på random. Nej. Men är det ingenting du liksom vågar? Nej. Alltså innan vågar jag. Mm. Men då var jag ju knarkad. Ja, okej. Okay. Så att nu är det så här, nej. Mm. Men jag fattar. Men ändå att du tog dig hit. Ja. Mm. Du ska vara stolt över. Nu är det att leva med socialfobi. Alltså det lär ju begränsa väldigt mycket i ditt liv. Ja, alltså jag gör ju ingenting. Typ sådana här saker. Jag är typ chockad än så att jag bara, men jag vet inte, jag är typ inte nervös. Så nervös som jag brukar vara till annat. Jag brukar avboka de sakerna sen för att jag säger nej. Ja, men det är såhär, jag åker inte typ tunnelbana. Jag träffar liksom inga, typ. Så att, isolerat liv har jag väl. Mm. Typ. Men att du tog det hit, det ska du vara stolt över. Tack! Det här fick du väldigt mycket frågor över. Jaså? Jag vet faktiskt inte varför. Och det är vad du har för sexuell läggning. Jag tror att jag är asexuell. Att man inte gillar något. Alltså, jag tror typ det på riktigt. För att jag hade aldrig kunnat tänka mig ha en kille eller en tjej. Men om man skulle se det asexuell är ingenting. Men då är det väl uppenbarligen båda skulle jag säga. Okay. För jag vet ingenting. Jag har aldrig varit kär i en kille, jag har aldrig varit kär i en tjej. Nej. Men har du gjort något sexuellt med en tjej? Ja. Alltså legat? Ja. Tyckte du om det? Nej. Nej. Och har du gjort det med en kille också? Ja. Okej. Okay. Tycker du om det? Nej. Ja, men det kanske man inte behöver veta nu heller. Alltså fan, du är 20. Men dejtar du? Nej. Ingenting? No. Här var också väldigt mycket frågor. Och du la ut en vlogg när du gick på en dejt. Mm. Och det är jättemånga som frågade om den var på riktigt. Nej, eller om det bara var ett skämt. Den var inte på riktigt. Förlåt allihopa. Jag skulle aldrig gå på en dejt hela mitt liv. Men jag vet inte. Vem var det med? Tua. Så förlåt. Och det var gud, det var första gången jag avslöjade. Jag har hållit det hemligt hela tiden. Jag orkar inte så här på havet för att jag fejkar. Får du mycket frågor om den? Ja, det är det enda jag får. Ja. Vem var dejten? Någon så här. Var den på riktigt? Eller var det typ bara Tuva som ni som fuckar med oss? Kanske, sorry. Jag vill också säga, vi fick så dåligt samvete för jättemånga skrev så här. Alltså gud vad grym det är, Johanna som går på en dejt. Och hon blev så imponerad och sen bara. Ja. Det var fejk. Ja, sorry. Men, ja. Var kul. Men det var fejk, vad vet vi det? Mm. Men alltså jag tittade på den videon. Mm. Och alltså så här, om man ändå, om man följer det liksom. Man vet om att du har socialfobi. Och inte träffa så mycket folk. Mm. Då borde man väl kunna räkna ut 1% att så här, det här är nog fake. Ja, att jag hela tiden säger jag skulle aldrig träffa någon, aldrig bla bla, och sen bara jag ska upp dig. Nope. Eller aldrig. Alltså. Du har ju en storsyra som håller på med OnlyFans. Mm. Är det någonting som du själv har funderat på liksom, att börja med? Det är väl då lite en reservplan då. När inte YouTube funkar då. Mm. Så. Mm. Men nej. Nej. Nej, inte nu. Det är väl så här, sista hoppet då. Mm. Men nej. Jag är inte. Nej, alltså nej. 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 Jag hade nog hellre sålt min lägenhet och var hemlös kanske. Okej. Okay. Det lät som något negativt. Men vad tycker du om att hon håller på med OnlyFans? Jag är jätte
alltså avundsjuk. Jag önskar också att jag typ kunde sånt och typ så här, jag vågade och bla bla bla. Så att du är ingen så här nej. Någon skam. Nej. Jag supportar henne. Ja. Har hon någon diagnos? Alltså det är typ elakt att ställa. Alltså, har hon någon diagnos? Men för jag vet att du har ju pratat om att du har borderline. Mm. Och vad är det för de som inte vet? Alltså det är typ svårt att förklara, men alltså det är ju, alltså det är så mycket kring den diagnosen. Typ humörsvängningar, svårt för relationer, alltså jag är jättekänslig typ. Ja men man är bara, alltså om man tänker sig en vanlig person, typ jag la upp en så här TikTok, saker som triggar min borderline typ. Mm. Typ så här, ah, bla bla bla, folk bara, jag tror det triggar typ alla. Jag bara, men du fattar inte. För att okej, okay, visst du blir ledsen, bla bla bla. Jag blir extrem, jag vill ta mitt liv när en sån här sak händer. Mm. Typ. Och liksom ta flera dagar för mig att alltså, komma ner i varv igen. Så det är inte bara så att jag blir så här ledsen, utan händer något så här litet så förstör det. Alltså jag kan inte göra någonting typ. Nej. Så här, minsta sms, typ så här, fel ton blir så här, okej, den här personen hatar mig, den här personen kommer lämna mig. Jag är ingen människa utan den här personen. När fick du reda på att du hade det? Det var nyss, det var typ i mars. Oj. Kanske. Så. Det är jättenyligt. Men sen är det samtidigt såhär, okej, ja men du har typ borderline, men man måste vara typ över 18 för att få diagnosen typ. Va? Ja, eftersom att många har ju problem i tonåren typ. Jaha. Sen när jag var 12, jag bara, vad är det fel på mig? Liksom, varför svänger jag så mycket typ? Men det blir väl såhär av typ såhär trauman när man var liten och bla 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 och så. Ja, man har väl alltså, det utvecklas ju av trauma. Så det är inte så att man föds, typ som ADHD liksom. Nej, man föds, nej. Så. Utan det är någonting man utvecklar. Okej. Okay. Det är borderline du har? ADHD och autism. Okej. Okay. Ja. Men hur är de i kombination? ADHD och autism. Ja. Det blir lite så här weird combo typ. För att jag är både då autism och sen också då ADHD. Mm. Jag vet inte. Att det går ihop liksom. Och när fick du de diagnoserna? Autism när jag var 13. Mm. ADHD var väl alltså förra året typ. Okej. Okay. Oj, men det är också nyligen. Mm. Man tar ju medicin för ADHD, vet jag. Mm. Det är inte för autism. Nej. Jaha. Eller vans. Det är jättetorr i munnen. Jaha. Men får man dricka alkohol med det? Nej, jo, alltså. Ja. Det är inte så du dör liksom. Nej. Men jag gillar inte att dricka på medicinen. Typ, om jag ska vara ärlig, typ nu jag tänkte så här, men det är klart jag kan dricka lite innan jag ska hit, det blir mycket lättare. Mm. Och sen också fett respektlöst. Och sen, jag vill inte blanda medicinen. Det är, så här, det är också som ADHD och autism, det blir så här weird combo. För Elvanser, det blir så här, alkohol blir så här, alltså de slår ut varandra. Ja, ja exakt. Ja. Jag fattar. Och borderline tar man ingen medicin för? Jo, det finns ingen medicin för det, men det finns så här lamotrigin tar jag. Det är så här stämningsstabiliserande så att jag ska bli typ, lite mer så här. Och inte så här. Nej, precis. Men det funkar typ inte. Din borderline, går det liksom i perioder? Att ibland är det ganska så här. Och ibland så är det verkligen dalar och toppar. Ja, alltså. Man säger så här, typ för 2 veckor sedan så var jag, alltså jag var typ gladast i världen. Mm. Men fortfarande så var det liksom, hände något litet så sjönk jag ner typ. Men jag var för det mesta så här jätteglad. Visst, svängde 10 gånger på det fortfarande, men för det mesta typ glad. Nu är det mer så här, eller nu kanske lite bättre, men ibland är det jättedåligt. Typ hela sommaren var det katastrof typ. Det är mycket svängningar från månad till månad och från timme till timme typ. Jag tänker vi går tillbaka till pengar, för det tycker ju folk är kul att prata om. Har du bolag? Företag? Mm. Ja. Det här är ingen svar på, det kommer inte helt svara på det. Vadå? Vad är det mesta du har fakturerat på en månad? Företag typ? Som... Ja, alltså samarbeten, YouTube, allt ihop i ett. Alltså det har varit typ inkomst max typ så här 70 000, 75 kanske. Mm. Då är inte så här bara ett företag, alltså då är YouTube och typ samarbete. Typ. Ja. Men det händer absolut inte ofta. Nej, det händer typ en gång så här. Och hur mycket tar du för ett samarbete? Alltså, eller vi gör om. Vad är ditt högsta du har tagit för ett samarbete? Kan jag passa på den? Ja, det får du. Ja, passar på den. Är det någon som har svarat på det? Ja, det är det. Jag kan säga så här i alla fall, jag vågar aldrig typ säga. Utan jag är så här, jag ser typ inte mitt värde. Jag är så här, lite okej, men jag kan ta så typ. Man måste egentligen stå på sig bara, om jag ska ta så här mycket. Men jag vågar typ aldrig det. Same. Jag vet hur det är. Exakt. Jag vet exakt hur det är. Det känns som, okej, skriver jag. Då kommer de så här, vem fan tror hon att hon är liksom? Nej. Alltså jag kan relatera kan jag säga. Skönt. Jag trodde jag var du är inte ensam. Okej, men vi kör en finalfråga. Mm. Du har faktiskt bara använt en av dina pass. Och då tänker jag att du ska säga hur mycket du har på företagskontot i detta nu. Om du loggar in och så tittar du.
Undrar om jag ens kan logga in. Eller alltså din mamma, du såhär kvitt och jag vet inte om hon har förr. Jag bara, köp en det här mamma. Hon bara, okej. Okay. Jag har ingen aning ens själv. Alltså jag har, det där, det är ju sjukt. Men jag har ingen aning. Nej, jag behöver en kort dosa för att verifiera min bank-ID. Så att jag passar på den också då. Okej, okay, men 2 pers kom undan mig och det är fan bra jobbat. Ja, tack. Jävlar du svarar på en del. Ja, men det var inte så såhär. Nej, det var inte så farligt, eller hur? Nej. Jag sa ju det. Jag sa att det skulle gå bra. Jo! Så vi får tacka Johanna. Tack för att jag fick komma. Såklart. Det var jättekul. Det var kul. Ja. Det var kul. Du ångrar inte. Nej. Nej, vad bra. Då får ni trycka på tummen upp. Så har vi nästa avsnitt med ingen mindre än Josefin Ottosson. Storesyran ska komma hit och hälsa på. Spännande. Så håll koll på det. Puss och kram, hörni. Hej då!